Jag är en helt vanlig kille från Malmö. Uppväxt på Vita Möllegatan. Är mest känd för den här straffmissen 99. Då är året när Malmö FF åkte ur Allsvenskan. Det här är min berättelse. Jag har fått frågorna hela tiden under alla mina år. Vad fan, har du kontakt med Zlatan? Vad hände egentligen mellan er? Var det straffmissen som gjorde att din karriär gick åt skogen? Den här hela omställningen från att vara, ha ett A-lagskontrakt i Malmö FF, bra betald, Sveriges största talang, nummer ett som jag var på den tiden, till att några år senare gå till socialen och behöva tigga. Finns det här gamla Zlatan kvar? Kan man skämta på samma sätt? Har han det kvar i sig eller är han en helt ny människa? Som sedinarna i hockey. Tvillingbröderna. Så nära var vi.